Det är en varm sommardag 1628. En lätt bris blåser över Stockholm. Strax utanför Bäckholmen sjunker hon och tar 30 personer med sig ner i djupet. Det som skulle bli den storslagna jungfrufärden blev istället en av de största katastroferna i svensk historia. Vasaskeppet är kanske det mäktigaste kulturarvet vi har. 1,5 miljon besökare kommer hit till Vasamuseet varje år. Men det är ytterst få som får gå ombord. Och jag ryser lite nu, för det är precis det som vi ska få göra. Och tillsammans få uppleva den gamle kaptenen Hans Jonssons sista minuter i livet innan det skeppet förliste. Sverige ligger i krig med Polen. Gustav den andra Adolf har låtit bygga Vasa. Det som ska bli Östersjöns mest fruktade krigsskepp. Idag den 10 augusti 1628 så är det då dags för jungfrufärden. Hon ska stolt visas upp för stockholmarna som har samlats längs strömmen. Ombord finns nästan 150 personer och Hans Jonsson är en av dem. Och det är här han kommer ombord. Han är gammal och han haltar väldigt illa. Han har brutit fler ben i kroppen än vad han kan räkna till. Så han går på illa läkta benbrott. Han har en tjusig jacka av finare snitt och en fruktansvärd tandvärk. Han har levt ett helt liv på sjön. Och idag så är han med på Vasa som någon form av konsult, skulle man kunna säga. Bara 120 meter från land sker så katastrofen. En kastvind ger skeppet slagsida och Vasa börjar ta in vatten. Det är trångt och paniken sprider sig när vattnet forsar in genom kanonluckorna. Men besättningen vägrar att ge upp. Till exempel här står Rorsman och desperat försöker få upp skeppet igen med hjälp av den här kollerstocken som styr hela skeppet. Men det går inte. Och det är också här han möter sin död när Vasa går under. En annan som försöker rädda Vasa är vår gamle kapten Hans Jonsson. Han har antagligen tagit sig ner här på batteridäck för att se så att allt står rätt till. Här på övre batteridäck så sliter redan Erik Jönsson med att flytta lasten. Och ett ögonvittne har berättat. Erik Jönsson ligger för döden. Alldeles full av vatten och slagen av kanonluckorna efter att han har gått ner när skeppet började kantra för att dra kanoner från den kantrade sidan till den andra så att skeppet skulle rätas upp. Rådets brev till kungen den 12 augusti. Men det är inte här den gamle kaptenen Hans Jonssons kropp hittas 333 år efter förlisningen då skeppet bärgas. Utan hans kamp mot döden, den skedde någon helt annanstans, djupt ner i Vasas kropp.
På morgonen den 24 april 1961 bryter skeppet åter ytan när de bärgas utanför Kastellholmen. Hans Jonsson är den enda man hittar som man med viss säkerhet har kunnat identifiera. Men platsen han hittas på har gett mer frågor än svar. Det var här nere man hittade den gamle kaptenen, längst ner i Vasa i det så kallade hålskeppet. Här nere förvarar man mat, tross och kanonkulor, ett lagerutrymme skulle man kunna säga. Men varför hittar man honom här, så här långt ner? Jo, man tror att följande hände. Vasa kränger till. Och kaptenen tappar balansen. Kanske för att han har så ont i sina ben så han faller olyckligt två våningar ner genom det här hålutrymmet här. Dunk, dunk och landar här nere. Det här är styrbordssidan och Vasa kränger och lägger sig på sidan så. Det innebär ju att det är ju en luftficka här då. Så man hittar honom uppkravlad mot taket här. Så kanske försökte han desperat att hitta luft medan vattnet snabbt forsade in. Och ut kom han tyvärr aldrig. Fy fan. Vasa var felkonstruerad och att hon inte var stabil det hade konstaterats i tester. Men när allt utreddes efter olyckan så var det ingen som dömdes. För han som ritade skeppet, han hade dött året innan och kungen som personligen godkänt skeppets utseende och mått, ja, han kan man ju inte skylla på. Det ni har fått vara med om, det är det väldigt, väldigt få som får se. Hit ner släpper man bara forskare och de som underhåller skeppet. Så det är smått fantastiskt. Exakt hur Hans Jonsson dog, det kommer vi ju aldrig få reda på. Det är en av alla de hemligheter som Vasa tog med sig ner under ytan. Men samtidigt så är det kanske just det som är så vansinnigt spännande. Att det finns hur många gåtor till att försöka lista ut.